Nej, då ska vi spela Murder Mystery med min vän som inte kommer att prata. Han heter Melvin, jag har väldigt många vänner. Och jag har typ 10, 11, 12 vänner, jag vet inte hur mycket vänner jag har. Och fast jag ska ta och spela Murder Mystery. Ska jag göra en liten dans här, kolla. Det kanske inte är jättebra ögon. Jag röstar på den här, vilket min vem också gör, han har samma tröja som mig. Ja. Hej hej. Jag får kolla på mig sådär. Sheriff. Jag är inte jättebra på att vara sheriff. Det första jag gör när jag är sheriff att dö. Vad är det som går först? Som vanligt. Jag dör alltid när jag är sheriff. Hej hej. Men kom igen. Det är bara hej. Kött liksom. Men i alla fall. Jag ska bli mördare som någon gång. Jag vet inte när jag blir mördare, fast jag är i alla fall. Hej, ja, hej Melvin. Det står bara hej när man skriver typ något namn, fast jag kan vinka till honom, men det gick inte. Så jag har det så här hårt på mig för att jag tänker att det är ändå snart sommar. Jag är öppnad, kom igen. Vänta, var det han som var mörd? Kom igen. Ifall vi går in här. Och jag tar typ, jag tycker om det där huset ganska mysigt, så jag tar det där. Men varför blir det mysigt i den här? Varför lyckas jag hoppa upp där på något vänster? Jag ska upp hit, jag ska upp där, jag kan inte. Kom igen. Jag ska dansa lite. Katten är där, så jag får. Jag slår dansar, jag vill sluta dansa. Innocent, blä. I alla fall, det är grönt. Ja, min favoritfärg är väl grönt, jag vet inte vilken. Min favoritfärg är. Om det faller, Melvin kollar på min video och prenumererat. Det måste man inte göra. Men en sak som jag kommer bli glad av är att ifall du prenumererar, heter det. Någon här nere tror jag inte. Hej Melvin. Aj! Jag visste inte att det var han. Kom igen! Jag ska hoppa upp här. Men jag måste ta in. Lululul. Jag håller upp.
Har du kollat på min video? Hej, ja, du var här inne. Kom in, det var någon som frågade om jag ville vara här inne.